för er som kollar på den här bredsladdvideon. Jag använder 5.1 ljud idag. Bara för att testa om det blir bättre eller sämre, typ. Alexander Perk i sin S13. Mr. Jonas Franzén på Bredsladdkvalet, Hultsfred 2021. Ytterligare en bil som lyckades försvinna.
Som sagt, röken ligger lite fel som du märker. Det verkar vara en återkommande grej då, att röka ut filmerna. Kommer en extrem stance av D36. Det gick nästan. Snygg backwashen tror jag i alla fall. Extra poäng på den tycker jag. Här har ni Asp Media också som tar grymma bilder. Och här har vi en kompakt. Där vet ni, det där är nog nästan dagens bästa del. Stångberg som gömmer sig bakom biffen här. Såg ni att det kom lite gummirester där? Jag fick en gummigrej på skinn. Fränt. Souvenir där av Stångberg. Han skjuter ursäkta för röran för han bygger om. Frågan är om han kommer bygga om på banan också. Ahlstedt byggde om lite på banan med. De målade om väggen lite. Han verkar gilla sånt där. Ja, det är bra. Det är bra. Mest långväga personen i den här tävlingen skulle jag tro. Han bor i Danmark den här killen. Och ja hörni, jag tror han kommer överrösta vinden som ni hör. För den där bilen låter otroligt mycket. Lyssna nu bara. Okej, rundare. Blå 740 som har verkat vara i muren idag. Och kan man nästan i muren igen. Mm.
en så kallad stop and go. Farligt för publiken. Lyssna på den här 2JZ. Kan ni få komma och se kanske en kvalet där. Jocke är duktig på den här. Det där hörni. Det där kan mycket väl vara en topp tre. Kolla ut, nej, kolla. Buren, kolla i buren. Nästa bil. Ogge. Kom igen, Ogge, för fan. Ogge verkar ha haft väldigt mycket strul idag, vad jag förstått. Så har han bara fått 2 runder tills nu. Han har åkt väldigt långt också faktiskt. 40-45 mil kanske. Det verkar vara rätt vettig repa faktiskt, måste jag säga. Vi får en text. Här har ni en text. Det är det som sker just nu. Kolla där. Vad i helvete, är det någon som är ute och cyklar? Vad fan? Hur har du kommit fel eller? Jag försöker planka in hörni. Thank you.
Martin. Fett cool. Punka höger fram. Och han märkte inte det, tror jag. Så nu står Erik Kadikis, ja, 5 meter ut i en sandlåda och funderar på livet. Och här kommer Linus to the rescue. Tror ni Linus ångrar att han inte har kvar sin Amarok, eller? Det är nu ni ska få se att en V... Fan, är det en V60? 40, jag vet inte. Funkar även som dragbil eller boxerbil. Det börjar regna också, hörni. Du lägger fram sig. Alltså, behöver ni någon som lägger rör på en fest? Alltså? Ni borde ju ringa fram sen. Han är dyr, men han utlovar ju bra rök. Alltså. Nu kommer det en som kör jävligt stabilt hela dagen. Kolla här. Bara helt enkelt. Men nästa bil. Militärgrad 740 V8 dubbelturbo. Eller singelturbo kanske. Jag har lite mursmekning där. Och nu kommer regnet, hörni. Och fy helvete, det börjar regna. Jävlar vad hårt det börjar bli. Jävlar! Nu regnar det hela tiden här, så det blir spännande att se vad som händer. Väldigt stabil runda även fast det är regn. Oj, oj, oj. Har ni första testkännare på mark? Förklarar han. Marken ser bra ut. Det är bara lite småhalt. Nu kör vi igen. Snyggt kört. Ja, ni som kollar på det här.
det är ju inte bara vi som har drabbats av vädret. Formula Drift i USA körde kval, det var fullt regn. Det vart så mycket regn i Österrike hos på DMEC, jag tror det var Österrike de körde ju. På DMEC där. Så att de fick ställa in gårdagens kval och köra i morse. Och så fick vi regn också. Helt sjukt. Mårten skjuter saker igen. Kolla här. Den där fick jag på benet. Nu har Linus fått ett call här att måste springa bort och... Jag har ingen vad jag ska göra. Jag var sugen på att springa en sväng ut i banan bara. Jaha, titta. Shit. Ja, vi sliter av den, det går fortast. Så gör vi. Ja, vi tar bort båda. Kom igen, Linus. Tette. Ja, var det flyger grejer här, vet ni. Bra runda nu. Ursäkta nu i förväg, ni som kollar, för jag har solen i ryggen nu och jag ser absolut ingenting när jag kommer hit. Och lägger de mycket rök så kommer det förmodligen vara utzoomat så här. Så. Nej, det är inte åkistar det här då.
Så hörni, då var jag och frågade precis hur det går till. Det var så här. Jag har inte hängt med överhuvudtaget. Får se om ni hör något där fast det blåser. Det började ju med ett visst antal förare. Och så var det typ som ett första... Ja, det är elimineringar. Man kan väl inte säga att det är riktigt kval, tror jag, utan det är mer eliminering. Ta bort ett visst antal personer hela tiden tills det bara är 16 stycken kvar. Och då börjar de köra som en, ja, men en tävling då. Så att säga. Så då hänger ni med typ. Kanske. Då startar eliminering 3. Nu ska de gå från, om jag förstod det rätt, 22 förare till 18. 19 eller? Tyvärr en av dem som åkte ut, för han vinkade iväg och nu kör vi. Ja, alltså här har vi... Alltså jag tror seriöst det här är en av Sveriges snyggaste S13 just nu. För den där designen och bodykitet är on point med fälgarna. Såg där. Jag tror det var en omställning här emellan tyvärr. Det var rätt vettig runda där, tror jag faktiskt, hörni. Lyssna på de ljuva tonerna av en T5. Säga att det är en Volvo-dominerad tävling kanske. Som sagt, alltså, helt galet, helt galet. Yeah.
väldigt stabilt som vanligt. Jag tror han var i muren till och med. Volvo! Clean runda det hör ni. Jag tror faktiskt det är hyfsat poäng där. Då kommer kompakten igen då. Den är så... Alltså det, jag vet inte, den här kompakten är häftig hör ni. Fet vinge, breddning. Ja, det bara passar liksom. Se hur nära han lägger sig med den här gången då. Det där kom från hans bil hörni. Vad i helvete? Rundan är jag kvar i tävlingen hörni. Nu har jag dragit ner kepsen skitmycket för nu är det Mårten. Han har skjutit saker på mig båda rundan. Alltså det är helt otroligt. Nu fick jag gummirester i ansiktet inne. Ursäkta röran, men vi bygger om. Stabil runda igen. Det tror jag också. Det var tyvärr lite stoppsladdar. Då blir ju linjen helt åt helvete som ni märkte. Yeah.
smeker vi mur. Fy fan! Vi hoppar tillbaka och tar det i slow motion nu. Svarvas det vet ni. De uppe i kommentatorbåset bara, tror ni det bjuds på burnout nu eller? Jag tror han hörde det.